Kan inte jobba in armen. Du måste veta. Såja, fortsätt cirkla. Cirkla. Bort i benen, fortsätt bara. Det är du som bestämmer upp Jakob. Nu blir det armen. Du kommer dit. Lyft båt den här. Insida armen, kom igen, lyft båt den här. Bra! Det kommer! Bra! Fortsätt så, runt. Ge dig inte nu, Jakob. Kom igen. Samma stil, utsidan. Kom igen, pressa bakom benet. Där, Jakob! Lugn. Ja. In Jakob! In där Jakob, det är du som ska bestämma. Huvudet på rätt sida, bra. Få bort den här armen. Jobba framåt där då! Framåt då Jakob, jobba då för helvete. Alltså vänd dig! Vänd dig! Tryck dig Jakob, kom igen nu. Kom igen nu Jakob. Vänd dig. Där ja, hela tiden! Han kommer, du lurar innan där! Där ja, så! Ut där. Där ja, bort därifrån! Tryck ut den! Upp igen! Upp och skaka! Upp och först in! Ingenting där nere Jakob. Kom igen nu, rörelse och tajt, rörelse. Rörelse då Jakob. Spräck kopplingen. Framåt då! Rör dig framåt då! Ut i armen. Kom igen då! Rätt in! Ja, bra! Upp! Ja, stopp! Bra! Kom igen, tack in i dig. Jag vet att det kan vara på så fort du stiger. Kom igen. Kom igen nu Jakob! Nu är det bättre i andra. Sakta upp med dig Jakob. Lycka. Inbrottning. Kom igen nu Jakob. Kom igen nu Jakob, jobba där uppe nu. Du måste stå och ta häng. Inte allt för långa armar Jakob. Inte allt för långa armar. Kom igen, nu där Jakob. Du är så jävla mycket starkare där. Kom igen, Jakob! Kom igen Jakob, rörelse där. Dra dig ur, jobba dig ur Jakob. Under med armen. Under, ta bort armen där. In under magen med den armen. Kom igen. Ta bort den där armen då. Så, där ja. Ur där Jakob. Där ja.